jag vet inte, nu svävar jag ut lite, men det känns som det är någon slags konstig revansch, för jag tävlade ju aldrig som barn. Därför att det var bara de som var absolut bäst som fick tävla. Vi andra, vi fick möjligtvis vara med om det var någon uppvisning eller någonting så, va? När man behövde fylla ut, då fick vi vara med. Men var det tävling så var vi många som var ratade. Så kan man göra det nu som vuxen, när man dessutom har kanske bättre koll på vad man håller på med. Det finns tillfällen där jag känner att vad fasen har jag gett mig in på. Min dotter tog beslutet att nu slutar jag mamma för att min kropp håller inte riktigt för det här. Och det blev otroligt tomt. Jag vet att jag satt och tittade på gamla videofilmer bara för att liksom få lite av det där tokiga världen. Musiken och ljudet och färgen och glittret och fransarna. Det är liksom, ja, det blev tomt. Så att sen när den här möjligheten kom, då kände jag, yes, min tur. Nu ska jag få leka, nu. När jag gav mig in i det här så kom min dotter och sa, mamma, nu gör du ingenting. Nej, inte det. Och då tänkte hon mest på kläderna, för att jag kan lätt ta på mig i bara ren iver och av ren glädje och göra en massa saker som blir lite för mycket och som jag sen får ångra på ett eller annat sätt. Eller det var någon som kom idén att vi skulle vilja ha en sån här liten ABBA-mössa på huvudet. Så då tänkte jag att det här är ju en piece of cake i min värld och snog ihop de här små lurerna. Så då gjorde jag det. 25 stycken. Det är ju en kul grej att snacka om, för alla tycker att det är jätteroligt och liksom lite festligt också på jobbet sådär. Dansar du disco? Ja, det gör jag faktiskt. Jag tänkte inte att det var så här, att det var dåligt. Det var ju jätteroligt och så. Fast det var ändå så här lite skumt liksom, att min mamma ska börja tävla i discodans. Så här, när jag var liksom. Så det var bara vara liksom så här enkla steg typ som man körde aerobics på 80-talet liksom. Utan det här är ju mer olika med armar och ben åt olika håll och helt ologiskt egentligen, tycker jag. Yeah.
testa och dansa och lite kul. Och jag förstod ju att det här var ju ganska seriöst. Man skulle ha dräkter, man skulle träna mycket, ofta. Då tänkte jag att nej, men då... Så jag började till och med skriva ett sms att det var jättekul initiativ och sådär. Men jag tror inte att det här liksom passar mig just nu. Så, men så tänkte jag, nej. Men jag går en gång och testar i alla fall och kollar vad det är för någonting. Och sen kände jag, ja, why not? Det är en gång i livet man får den här chansen. Man lever bara en gång vad man vet i alla fall. Så att, ja, jag kör på det. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, ja, och sen fortsätter det. Fördelarna när man börjar när man är äldre, så tror jag att man oftast inte har samma presentationskrav. Att man känner att jag gör det här för att jag tycker det är kul. Sen är det så att när man är ett team på 24 så har man olika självkänsla såklart. För några är det säkert otroligt stort att bara våga gå ut på golvet tillsammans med sina 23 andra kompisar. Medan andra tycker att åh, jag är en riktig pajas, jag älskar att stå längst fram. Information är alla platser lika viktiga. Så även om man har fått en placering längst bak så syns man och är lika mycket värd som de som står längst fram. Däremot så kan man kanske behöva ha något dragplåster längst fram så att man kan tjuvkika lite. När man börjar när man är äldre är ju en utmaning på lite andra villkor än vad det är kanske när man börjar tävla när man är 8-9 år. De har kanske inte riktigt fysiken i kroppen som de andra yngre dansarna har. De får lägga ner otroligt mycket tid på att memorera steg, skulle jag vilja säga. Det brukar vara den saken som de har jobbat med. Så då var jag tvungen att bryta ner och göra min egen lilla metod och lära mig. Och då jobbade jag fram den här permen sakta men säkert i form av sträckgubbar. Så jag vet var är jag, var startar jag, vart ska jag och vad ska jag göra under vägen. Det har varit ett sätt för mig att lära mig på mitt håll så att säga. För att sen sätta ihop det med de andra. Nej, Anna, alla... Det är Anna C, det är Cygnus, ja, det var inte, ja, du. Precis. Nej, då är du där, Anna. Ja, precis. Sommarna. Anna Cygnus är det som ska vara utanför dig. Hon ska stå bredvid mig. Ja. Nej, hon står bredvid Helena. Och sen så... Ja, nej. Vänta. Den här när man går ner så här. Ja, precis. Näst sista. Ja. Efter Kerstin nu. Här har vi då. Det ska finnas så bra med. För då står hon... Yes! Ja, nej, och jag kunde ju inte riktigt liksom tidigare... Då när min dotter höll på att tänka att ja, snart kommer jag och ge mig in det där och jag ska tävla. Det fanns liksom inte. Så långt hade inte jag tänkt. För det fanns inga andra mammor som höll på med det här. Är ni redo nu? Ja. Är ni redo? Jag har varit jättenervös faktiskt precis innan. Men på ett väldigt positivt sätt. Superkul, laddad. På något sätt, det är liksom strålkastare rakt emot den. Så man ser ju liksom inte publiken nästan, så man hör ju allt vrålen. Så det är det som gör att man blir så otroligt liksom taggad också av hela grejen. Liksom. Men det är väldigt speciellt och sen går det ju ändå ganska fort. Ja, det blir liksom väldigt så här, bara, wow, och sen bara över. Mm. Nej, om jag ska gå och köpa lite kaffe. Har du inte hunnit? Nej, jag har inte hunnit att dricka kaffe. Och jag har inte druckit kaffe. Nu är det, jag kände också så här. Ja, risken är att jag orkar inte. Nej, precis. Precis. Ja. Ja, men nej, men jag går och tittar efter kaffe. Gör det din lunch. Ja.
nu kan man inte fega ur, utan nu är det bara att köra. Det är full spätta och så dånar musiken. Och sen har ju vi ett fantastiskt gäng med supporterflickor. De tjoar och de kimmar och de peppar och de vrålar. Och det är helt galna ljudnivå som gör att man gör det. Okej, vi maxar. Ta ut rörelserna och använd ansiktet, okej? Okay? Yes! Så 15 minuters paus.